Tack för ordet, herr ordförande och föredragare. Jag ska försöka hålla mig lite kortare. För jag tycker mycket av det som, sagts här tycker jag är bra. Och jag välkomnar detta mycket viktiga förslag och jag hoppas att vi kan få det i kraft så fort som möjligt. Helst förra året. Med tanke på hur det ser ut idag. Med jihadister och kriminella som kan röra sig tämligen fritt i EU och utanför EU. Jag är mycket bekymrad. Och även om de säkert hittar nya vägar så måste vi försöka vara steget före dem. Så jag välkomnar verkligen detta initiativ till PNR. Jag vill passa på att tacka rapportören Kirkhopp som har gjort ett mycket bra arbete så här långt. Detta är en svår fråga med många skiftande synpunkter från olika ledamöter. Och just nu pågår ju diskussionerna mellan skuggrapportörerna för att hitta bra kompromisser bland de nästan 800 förslagen och ändringsförslagen. Arbetet går i alla fall åt rätt håll, men det får inte dra ut på tiden och när man hör att det går med brevduvor så gör det mig mycket bekymrad. Det får inte hända. Vad som är viktigast för mig är att vi får till stånd de regler som innebär att alla medlemsstater kan samla in samma slags uppgifter och därefter dela ut dem när så krävs för att kunna upptäcka eller lagföra terroristbrott och annan grov brottslighet. Jag vill även understryka min önskan om att även intra-EU-flygningar ska ingå i lagförslaget så att PNR inte bara gäller för kontroll av passagerare på flyg till och från EU. Så också för alla typer av flygningar, inklusive charter. Jag tycker det är viktigt att vi kommer få det här gjort nu så fort som möjligt. Det har ju pågått sedan 2011. Vi ser hur det ser ut i omvärlden och i Europa. Så att jag hoppas verkligen att alla ser till att samla kraft för att få det här till att gå igenom. Och jag ser det som min mänskliga rättighet att få vara säker i mitt egna land. Och det gör jag inte längre. Därför välkomnar jag PNR-direktivet här. Tack snälla.